Ja, Magnus Kihlberg, kommer du ihåg vad du sa i matchprogrammet inför matchen? Inte matchprogrammet, jag har sagt något där. Ja, det står en intervju där du skulle göra mål inom tre matcher igen efter Halmstadsmatchen. Och det stämde ju alldeles utmärkt. Ja, faktiskt. Så det, när du säger så kommer jag ihåg det faktiskt. Det var en riktig bomb du fick på dig, skulle jag vilja beskriva det som. Berätta själv om målet. Ja, jag tror Sami bryter en rensning av dem och sen studsar bollen till mig och... Jag försöker bara få den på mål och jag tror egentligen att den är lite väl lös, men det var nog bättre fart i den än vad jag trodde. Normalt har du spelat med Nordback och Nordin Gerzic, Alejandro Bedoya. Idag blev det Gerzic och Tommy Virtanen, precis. Hur säger du att det fungerar? Ja, det fungerar bra tycker jag. Det var väl ingen lätt val för Sixner att ta ut vem som skulle spela med oss egentligen. Det fanns många alternativ, men jag tror han gjorde rätt där. Det passar rätt så bra med mig och Nordin, har en spelare som är lite snabbare och går i djupled. Hur gött var det med en 2-0-seger mot Bogey-teamet, Häcken? Det var riktigt bra. Vi hade en dålig match sist, så nu fick vi visa att vi är på gång.